Advent är fyra söndagar, fyra veckor med förberedelser inför julen och Jesu födelse. Gud griper in i historien genom att Jesus föds med ljus och hopp. Jesu födelse är the reason for the season. Detta har inspirerat till så mycket vacker musik, vackra psalmer. Fyra ljus, fyra veckor fram till the reason for the season.